Målet för smakresan är att hitta helt nya spännande brygder. Färden kommer gå från Stockholm till Mariestad längs Göta kanal. På vägen hoppas jag träffa människor som ger inspiration, idéer och nya smakupplevelser. Sen hoppas man ju att få dricka en annan god bärs på vägen också. Jag heter Johan Torslund och jag driver företaget Torslund Kagge. Och vi tillverkar egentligen bara trätunnor. Att jag tillverkar trätunnor, det beror på skolslöjden i nian. Vi fick ett erbjudande. Ta en termin, gör precis vad ni vill. Jag ville göra en trätunna. Men min lärare svarade kort att det får du inte, för det kan du inte. Har jag sagt att jag ska göra en trätunna, så ska jag göra en trätunna. Jag fastnade och har suttit fast i 26 år nu. Så där, här har vi nu ekkubbarna som ska bli de tårtbitar som sen ska sågas fram och bli ämnena som sen blir tunnan. Vad är det för ek? Just den här kommer från Blomstermåla. Är det Småland? Ja. Den här kan du få klyva nu, ser du. Bitarna, de går sen på torkningen. Ja, de lägger vi utomhus i minst 2 år, ofta 3 år för att laka ur bitterämnen och mogna för att få rätt karaktär för att sen bli bra fat att lagra dryck på. Här har man ju då fibrerna liggande precis längst med det. Och sen stående årsringar i änden. Det här är ett fönster. Ja, visst, det blir ju fibrerna, det är egentligen som märgstrålar som finns inne i eken. Det här är så exklusiv filé av ek som man bara kan plocka ut. Produktionen idag, den går på högtryck och vi jobbar ju för att möta allt fler och fler kunders önskemål. Och ibland kan man ju få svänga iväg 50 fat på en vecka. Och ibland är det några special. Nu har jag lagt upp stavarna på ett bord och sen har jag mätt summan över mitten. Det är det som ger mig tunnstorleken. Så om de här nu är smala eller breda om vartannat, det spelar ingen som helst roll. Utan det är summan över mitten. Nu är det bara att hålla i alla bitarna med en hand och sen fyller man på med andra handen. Problemet som kan man uppstå, det är ju om det ringer mitt i alltihopa. De här stavämnena, som har legat ute då i 2-3 år, då har jag ju först hyvlat insida, utsida, konkav, konvex. Ja. Och sen fräst formen. Lite smalare i varje ände och sen en lagom vinkel. Faten går till dryckesindustrin framför allt. Där man önskar en förändring av en dryck genom att lagra den på fat. Och det kan vara såväl sprit som vin och öl. Så nu ska den värmas upp först en halvtimme och sen kan man börja böja den. Och så värmer man på den en halvtimme igen och så drar man ihop det sista. Så nu har vi kommit till att rosta tunnan på insidan. Nu är det här beställt mediumrostat. Så vi ska en nyans av nougat ungefär. Vi ser hur den sakta men säkert kommer och får en jämnare färg. Men det här du sätter präglen på karaktären på fatet. Ja. Den blir dricka. Ja, visst. Så att den har värmts upp under en timme och sakta men säkert böjts ihop. Och så nu är det sista då att försiktigt rosta den och det ger då olika karaktärer till vad du lagrar i den sen. Så nu är tunnan så gott som klar. Den är putsad på utsidan och Thomas kommer pressa de sista banden på plats. Jag ser att påfyllningshålet är redan förberett. Det är redan förberett. Vi har provtryckt tunnan så att vi vet att den är tät. Okay. Vi kommer sen fasa av hålet så det blir lite koniskt som allra sista grej. Så där, här har vi då de färdiga faten klara för utleverans. Vi har lagt en liten klarlack på änden för att skydda den. Och sen har vi även märkt varje fat med ett nummer så vi kan spåra
tunnan kan spåras ner till skogsdungen där den har vuxit. Ja, det är jättebra. Och olika dungar sätter sin karaktär och olika rostningar som jag pratade om. Rent logiskt skulle det ju vara så att en hårdrostad tunna ger mest karaktär till ölet. Ja, men det är olika. En lättare rostning har ju vissa karaktärer som i och med uppvärmningen då försvinner och så tillkommer då andra karaktärer där. Så att det bästa är att prova med flera olika, och det kan vara så att en blandning är det som ger dig det allra bästa. Definitivt, vi får ta varje sort. Självklart. Men det är svensk ek? Det är svensk ek, och den är lagrad till och med 3 år utomhus. Och svensk ek är bäst, eller är det... Självklart tycker jag svensk ek är bäst, för det är det jag brinner för. Och svensk ek får väldigt mycket beröm när vi testar den för alla möjliga olika drycker. Så det här är ju det mest exklusiva fat man kan köpa. Fantastiskt. Det ska vi ha. Ni är välkomna.